Jag vet att sinus för en vinkel är 8 17 delar och jag ska rita då en triangel. Jag ritar en rättvinklig triangel här. Då. Sådär. Så. Där två stycken sidor är 8 och 17 centimeter. Frågan är då vilka sidor ska vara 8 och 17 centimeter? Ja. Sinus det är detsamma som motstående katet delat med hypotenusan. Så motstående katet den är 8 och den är 17. Och här så har jag vinkeln v. Jag ska beräkna triangelns tredje sida och bestämma ett exakt värde på cosinus v och tangens v. Okej, okay. Här så finns det lite olika alternativ att lösa det här. Jag måste ju räkna ut den här längden, hur lång den är. Den här längden sätter jag just nu till x. Man skulle kunna använda sig av Pythagoras sats som ni säkert har jobbat med tidigare för att räkna ut hur stor den här sidan är. Eller så kan vi räkna med trigonometri. Om vi använder trigonometri, jag kan lösa den här på båda sätten sen, med, även med eh, Pythagoras sats. Så att ni får se hur man löser den då. Men för att få kunna lösa den här med trigonometri så måste jag veta vinkeln v. här. Så då sätter jag att jag har sinus för vinkeln v. Var det här sambandet 8 genom 17. Och Då får jag att vinkeln v är detsamma som arcsinus. Åtta delar. Och det har jag här. Sin inverse, 8 åtta delar. Då får jag att vinkeln v är ungefär då lika med 28,07 248694. 28,0725 grader. Nu vill jag ju få det här xet så exakt som möjligt. Så därför så har jag med ganska många värdesiffror. Här. Alldeles för många egentligen utifrån hur många värdesiffror jag har här. Men nu kan jag räkna ut xet. För nu kan jag använda mig av cosinus. Så cosinus för den här vinkeln. 28,0725 grader är lika med närliggande katet som är x delat med hypotenusan som är 17. Så jag får då att 17 multiplicerat med cosinus för den här vinkeln 28,0725 är lika med x så jag skriver 17 gånger cosinus 28, 0725 Så får jag det till 14,99999 Så det här xet då Det är ju ungefär 15 Och det skulle troligtvis bli exakt 15 om vi hade alla de här värdesiffrorna. Vi skulle kunna prova Vi skulle kunna slå 17 COS Och istället för 28, det där så slår jag 28,07. 2, 4, 8. 2, 4, 8. 6, 9, 4. Och då ser ni att det blir exakt 15. Så den där sidan är 15. Så. Och då kan jag få ett exakt värde på cosinus v och tangens v. Då får jag att vi skriver svar direkt här. Då får jag att cosinus v är lika med. Närliggande katet genom hypotenusan, alltså 15 genom 17. 15 17 delar. Och sedan då tangens. För vinkeln det är det samma som motstående katet. 8 genom närliggande katet 15. Så där har vi de båda sambanden. Då. Det sätt som jag kanske skulle ha valt om jag skulle ha löst ut det här. Till att börja med det är ju Pythagoras sats för då kommer jag att kunna få ett bättre värde på x. Och Pythagoras sats om ni kommer ihåg det från tidigare kurser ni har läst så är ju det den första kateten här då x i kvadrat adderat med den kateten i kvadrat 8 i kvadrat är lika med den här hypotenusan som var 17 i kvadrat. Jag subtraherar 8 i kvadrat på båda sidor. så får jag x i kvadrat är lika med 17 i kvadrat minus 8 i kvadrat. Och sen så slår jag det där på minräknaren. 17 i kvadrat minus 8 i kvadrat. Och Då ser jag att det blir 225. Så x i kvadrat är lika med 225. Och sen så tar jag kvadratroten ur det här. Så, så får jag det till 15. Och då ser jag att det blir exakt också exakt 15. Och då kan jag ge då det här exakta värdet. För det här blir ju lite grann vanskligt när man måste då anta att det här blir 15. Så att vi får 15 där. Så, men då har jag löst det här på, både, på båda sätten. Både genom trigonometri och även att, att lösa det med hjälp av Pythagoras.